Tjabba, tjabba YouTube, det här är vår andra del då. Och det laggar skit nu lite. Ja, man kan se att det laggar. Ja, för du kompasser. Alltså, gud vad hårt det laggar. Förra så laggade du ingenting. Nej. Vi sa ju att det här skulle bli två episoder. Ja. Men lägg av och lagga. Det är bara därför det är de här murargrejerna har kommit. Jag står och bygger alltså med sten också. Här över så att inga kommer in. Jag, vänta. Lag. Jag enchantar min stenhacka. Alltså det laggar. Det laggar inte lika mycket för mig. Nu. Det är inte lika mycket, men det laggar fortfarande. Lite. Nu. Jag tycker enchanta mina svärd. Jag får bara skärpa ett. Nu har tre, men skärpa ett. Wow, här. Oh, shit! Vad? Vad? Hjälp! Vänta lite! Hjälp, hit en grotta! Jag är över ett block. Över. Hjälp! Är det monster? Ja, det var jättemånga. Det kom ett skelett nu, snälla släpp upp mig! Jag kan inte. Men nu kommer jag dö bara för det. Dö då. Shit, jag blev skiträdd. Okej, hur kan du komma upp? Jag vill bara haka mig upp. Alltså en trappa så att båda kan komma upp. Okej, jag måste äta lite. Oh shit, jag behöver... Nej, här kom grottan igen. Jag vill bara spränga upp skiten. Jag täcker för här. Det är folk över. Är de mot oss? Nej, men de är över oss. Jag har en enchantat sten. Vi båda har en enchantat stensvärd så vi kan ta dem. Och mitt liv fylls på. Jag har en pilbåge. Vi ska kolla vilken svårighetsgrad. Det är lätt. Jag gör lite iron. Jag kan veta varför ett iron sword. Vad hittar du ironet? Jag mina. Men vi får gå ner dit sen. Fast en sak, har du, vad heter det, fortfarande, har du mer kol? Nope. Jag har inga. Okej, här, där uppe är det. De kommer ner. Jag står här beredd. Okej, men skifta så vi inte är synliga. Man hör att de slåss där uppe. Jag lägger lite TNT här så när de försöker komma ner så spränger jag upp skiten. Ska jag göra det? Ja, ja. Och då när de försöker komma ner då spränger. Eller då blir det en stor explosion. En stor, ja. Jag har ett par stycken TNT. Har du gjort stensvärd? Jag lägger... Jag har gjort ett ironsvärd. Jag lägger på en iron här. Ta ironet. Jag fick några av dina pinnar så jag gör... Får jag göra ett stensvärd var? Eller ett järnsvärd var? Alltså jag vill jättegärna spränga det här. Jag gör ett järnsvärd var. Så... Jag sätter lite spindelnät här också ifall jag inte hinner. Då fastnar jag med spindelnät. Så. Nu är vi säkra. Vänta, här du får ett järnsvärd där. Tack. Okej, jag ska enchanta mitt. Jag har inga levlar. Jag har två. Kan du enchanta mitt i level 1?
riktigt. Ja, för jag har inga levlar. Men vad är det där? Nej, det finns inga ett level på den. Jag står här beredd och tänker tända på. Vänta, du får vanlig här. Kolla vad jag har. Men vi måste komma upp. Det blir roligare om vi går upp och fightas. Jag vet, men alltså... Vi har järnsvärd. De är här. Bra. Jag spränger skiten nu. Är de här? Ja. De hackar hål och då spränger... Okej. Nu sprängs det. Jag ropar för dig tusen gånger. Jag vet. Men du måste ju svara, hon blir arg. Jag svarade, men ni lyssnade inte. Hallå, han blev sprängd. Vart han? Ja, det stod... Det stod 8UF eller 5M blow up, alltså att han sprängdes upp. Awesome. Och sen skrev en kille lol i chatten för att ändå. Kan man ta enchanting table med stenpickaxe? Vad sa du? Eller... Vänta, jag har hittat en grotta, följ med mig. Yes, det. Och det är lite, vad heter det, kol här så vi kan göra lite mer, vad heter det, facklor. Åh, oh, skrämt. Så, nackar jag sönder kolen. Varför täppte du igen? Jag? Ja. Jag har inte täppt igen. Ja, det var bara igen, det var jävligt täppt. En kol har jag nu. Så det blir fyra till. Nej, jag vet, jag upptäckte flera gånger. Jag har en pilbåge en chans. Vänta, det är några här nere. Jag ska klä upp dem. Och hallå, smaragder. Awesome. Och guld. Nu jag... Och jag hittar också guld. Fast jag kan inte hacka det. Jag kan inte hacka det för att jag inte iron. Fast jag har hittat, det är några personer under där jag är som är mot oss. Jag såg att tyst gå. Jag har ingen järnpickaxe. Jag har. Jag gjorde den nyss. Nice. Nej. Så jag hackar massa guld. Kan du göra en till? Nej, men alltså, du får guld. Du får allt guld. Du kan få allt om du vill. Jag ska bara se om vi verkligen sprängde exakt hela skiten. Bara, vi sprängde inte ugnen eller crafting-tablet. Nej, jag vet. Det ville jag ha kvar för jag tänkte att vi skulle ta skydd där. Så jag ville inte springa. Vad skulle jag göra? Vad skulle jag göra? Alltså, nu har vi sprängt... Alltså, jag hittar inte vägen ner dit där du är. Just det, jag skulle göra. Nej, men jag är uppe nu vid vårt sprängda ställe. Nej, det var en kille som kom bakom mig med ett svärd. Åh, jag ser han. Ska vi dra ur sladden? Nej. Det är maten är klar nu och tack för att du dukade. Okej. Okay. Ja, det är bara... Okej, det var allt för vår video. Ciao!